Vad ska vi prata om idag, Simon? Ja, det vet ju inte du. Det vi ska prata om idag, det är mod. Och vi ska prata om feghet och fegt ledarskap. Och jag tror att en av de absolut viktigaste drivkrafterna för att man ska lyckas i livet, det är att vara modig. Tittar man på Maslow och den här fina behovstrappan eller pyramiden, så är en av de absolut starkaste drivkrafterna, det är trygghet. Och min mentor Tony Robbins, han pratar också jättemycket om det här med trygghet som den djupaste, starkaste drivkraften. Jag är övertygad om att i princip nästan alla problem om ledarskap har med feghet att göra. Och jag tror att det är många fega ledare som är där ute. Och det är inte så himla lätt, för att det är jobbigt att vara modig, eller hur? Och jag ser mig själv som en modig person. Jag ser mig själv också ibland jag har varit en feg person. Vid väldigt många tillfällen så jag legat i fosterställning så här. När jag skulle göra någonting nytt som var stort för mig personligen, så har det liksom verkligen gjort ont i hela kroppen. Jag har sagt så här, nej, men det här är viktigt, jag ska göra det här. Och det här problemet som människor har, som är en mänsklig grej, med trygghet som bottnas också i kärlek, i att man inte vill vara dålig för dem som man ser upp till, de man älskar och det här. Det är oerhört viktigt. Och därför så är det ju det vi pratar om idag. Och jag skulle vilja koppla tillbaka till det. Om du inte har sett min video om service som precis publicerades för en vecka sedan, som har plus 30 000 visningar, så är det rätt intressant apropå det här med modigt ledarskap. För att jag har då, från de stora bolagen som vi pratar om, per bolag så har det varit plus 200 som har sett filmen. Och fortfarande är lite mer att diskutera hur man kan göra Sverige bättre med bättre service. Och jag vill utmana er till att gå utanför er komfortzon och bli modiga. För varför är det ingen som vågar ta upp och diskutera det här som jag har diskuterat med service? För det handlar ju inte, den filmen, den handlar ju inte om att skämma ut någon. Det handlar ju om att diskutera ett problem som kommer drabba svenska företag, som kommer göra människor arbetslösa i slutändan. Det som jag vill berätta lite mer om kopplat till det här med mod och ledarskap, det är först så skulle jag vilja nämna ett par ord om min uppväxt. Och nu sitter jag på ett piano. Jag kan inte, eller det här, Simon, är det här ett piano? Det är en flygel, tror jag. Det är en flygel, ja. Simon är jävligt bra på film, jag är bra på mycket. Jag är inte bra på pianon och inte bra på flyglar. Men när jag var 7 år gammal så gick jag hos en pianolärare som var helt totalt katastrofal. Jag blev så himla rädd för honom, så att min fantastiska mormor som jag hade, som tyvärr är död nu, hon köpte ju ett piano till mig, för hon tänkte att vi ska ha en person som är musikalisk, för min mamma och min pappa är ju lagom musikaliska, de också. Då köpte de ett fint piano och jag spelade aldrig på det. I den delen så skapades det en rädsla kopplat till musik och mig själv. I högstadiet så hade man ju musik, eller hur? Då sa de så här, men Johan, för jag kunde inte då heller eftersom jag inte hade tränat någonting. Så då slutade jag försöka liksom, för att jag kunde ju inte när jag var 7 och sen kunde jag inte när jag var 14 eller 15 eller vad det kan ha varit. Sen så insåg jag ju då att jag har ingen taktkänsla, jag är inte musikalisk. Ja, men det vore ju ganska häftigt det här med att kunna dansa och kunna liksom allt vad musik innebär, för det är en stor del i att skapa fantastiska känslor och state, tillstånd, som ju vi tror väldigt mycket på. Då bestämde jag mig för att, ja, men vem är det som är bäst i världen? Vem är världsklass på det här med dans? Så hittade jag en tjej som heter Marina. Ja, men hon var väl inte bäst i världen, men hon hade kommit, tror jag, två eller tre gånger i salsa VM eller någonting sånt där. Så jag tänkte, hon ska få hjälpa mig. Så man förstår hur starkt vårt psyke är liksom, så här. Då var hon, ja, så går hon för att byta musik, för musiken hade stannat. Och då ställer jag mig längs med dörren så här. Så alltid när det var dansgolv, alltid så här, det var så inneboende i mitt omedvetna att jag ska inte vara på dansgolv. Problemet blir ju då att det som var jobbigt för mig när jag var 7 och när jag var 14 och när jag var 19 eller vad det kan ha varit, helt plötsligt så vart ju det någonting som påverkade mig dramatiskt i mitt vuxna liv. How you do anything is how you do everything. Det som hände sen då, det var ju det att hon sa så här, men Johan, du har ju taktkänsla. Det är ju bara det att du gör allting dubbelt så fort. När jag insåg det, att all den här grejen, för att jag hade ju alltid trott att jag inte hade någon taktkänsla. Men jag insåg ju när jag lärde mig det, att det hade jag ju visst det. Nu är inte poängen i det här. Det här är ju inte, poängen är ju inte det musik eller dansen, fast det är fantastiskt. Utan poängen är ju det. När
man då bygger upp en feghet och inte vågar gå utanför sin komfortzon. Vad händer när man stannar inne i den här komfortzonen? När man då inte tar tag i de här personerna som borde ju ha gett sig in i den här diskussionen kopplat till service. Men det är ingen som vågar. Jo, men det finns ju en jättestor möjlighet för er att faktiskt säga så här, vet du vad? Konsumenterna håller på att få en massa makt. Vi måste göra någonting. För det är ju ingen som inte vill ge bra service som vi pratade om förra veckan. Även fast det är utanför komfortzonen. Eller? Någonting som vi har märkt kopplat till det rena ledarskapet och fegheten. Det är att ibland så är det så. Många chefer, de är ganska dåliga. De tycker att det är jobbigt att ge beröm. Titta någon i ögonen. Lägga handen på axeln. Hur känns det här, Simon? Verkligen ge en ärlig, äkta komplimang och uppmuntra. På samma sak så är folk rädda till att säga, vet du vad, det där var inte bra, det här måste vi ändra på. Utan man strutsar och så tror man att det ska gå över. Ja, men kom igen, är vi inte bättre än så i Sverige? Är vi inte bättre än så i vårt ledarskap? Och det som jag skulle uppmana dig till, ja, men det är inte att tagga en feg chef. Så elak ska vi inte vara. Utan jag vill att du taggar en modig chef och diskuterar med mod. Hur kan vi få mer modigt ledarskap? Och vad är modigt ledarskap för dig? Vad är modigt ledarskap för ditt bolag? Ha en jättebra fortsatt vecka. Det där var bra, Johan.